Du fick bättre med. Är du trött nu? Du blir trött, ja? Här fick du fett, du touch det så. Ikke det. Spider-Man mot koppa. Yay, du fick mig. Starter. Ja. Oj. Här körde för på mig. Okej, det är det. Är du bringa nu? Ja. Hello. Tog mig en telefon. Nej. Hon tycker film på nu. Ja. Hon tycker film på nu. Ja. Okej, jag tar film med mamma eller okej. Hello. Ska pappa tycker film med dig? You. Bä. Yo. Yo. Bä. Jag hade då helt för linserna så kan vi filma. Ja. Áron. Måste på armar.